Du lyssnar på Plan International, Sveriges ungdomsråds podd. Ja, dagens tema är då faddrar. Vi kommer att ha olika teman varje dag. Olika gäster varje dag som är kopplade till temat. Anna Hägg Sjöqvist, Agneta Sjödin och Stephanie Chamon. Vi börjar med dig. Vem är du och vad jobbar du med inom Plan? Jag heter Anna som sagt var och jag är generalsekreterare i Plan och har varit det sedan starten av Plan i Sverige. Jag tycker att styrkan med Plan är att vi engagerar barn och unga för sin egen utveckling och för att faktiskt säkra deras rättigheter. Då går vi vidare lite till dig Agneta, så får du berätta lite vem du är och vad du jobbar med. Ja, jag har ju jobbat på TV4 sedan snart 26 år och jag började jobba med faddergalan från start. Jag och Bengt Magnusson drev de där faddergalorna ihop och vi gjorde också väldigt mycket reportage. Så vi reste ju runt i världen och gjorde reportage som visades i programmen. Och då valde jag att bli flickafadder för att jag känner att jag brinner väldigt mycket för flickor. Just för att de ska få utbildning och för att det ska bli jämställt mellan könen. Att pojkar och flickor ska liksom få samma rättigheter. Att det ska bli en balans i hela världen. Du har också rest med Plan lite grann. Vad känner du att det har gett dig för erfarenheter? Just det att jag har rest så mycket över hela världen i alla världsdelar och mött människor gör ju att man får en helt annan förståelse för världen. Och jag tycker att det som det har gett mig i de här mötena är just att det blir en annan förståelse. Vi har ju mötts bortom liksom språk och allting. Man har liksom suttit i byar och fått liksom kontakt med människor och förstå deras situationer. Jättebra, tack så mycket. Vi går vidare lite till dig då, Stephanie. Du jobbar ju för givarservice hos oss på Plan. Men jag antar att det är många som inte vet vad givarservice gör och vad det är för någonting. Så jag tänkte att du får berätta lite om det först. Absolut. Jag jobbar på givarservice, har gjort det i 2 år nu. Och det är en enhet som ingår i vår insamlingsavdelning. Men vårt huvudfokus är då att administrera fadderskapen. Så allting som har att göra med våra cirka 80 000 faddrar sköter vi på den enheten. Och det kan att göra med att ta emot samtal från faddrar, e-post, brev, om de har frågor kring sitt fadderskap. Men även att vi skickar ut information, till exempel när fadderbarnet fyller 18 år. Att vi informerar faddern om vad det innebär, att de räknas som myndiga enligt FNs barnkonvention. Om de vill fortsätta med ett nytt fadderbarn och lite sånt. Du har ju också varit ledare för en fadderresa, så du ska få berätta lite om det också. Vad en fadderresa är och vad ni gör på en fadderresa. Ja, som några av er kanske vet så anordnar ju Plan International Sverige ett antal fadderresor per år som man som fadder men även utomstående kan följa med på. Och det vi gör är att när vi väljer ett land som vi ska åka till då skickar vi ut en inbjudan till de fadderna som har fadderbarn där så att man även får passa på att besöka sitt fadderbarn. Och genom att vara fadder så lär man sig otroligt mycket om omvärlden. Men man skapar också bättre förutsättningar för barn och unga runt om i världen. Att ha ett fadderbarn är väl bra för att hjälpa någon som kanske behöver lite så här stöd eller liksom, ja. Nu står vi på stan och tänkte ställa några frågor. Varför vill du att människor ska hjälpa dig? Några frågor? Excuse me. Oh, it's sorry. Vi kan ta på engelska annars, men det... Kör du? Yes. Hej allihopa! Så. Snyggt. Hon är duktig. Ja, verkligen. Du har också rest med Plan lite grann. Vad känner du att det har gett dig för erfarenheter? Vad sa du?